För er som fortfarande hör någonting. Nu har vi gått ifrån 28 mm utblås till 15. Jag kan ju visa att jag svetsar ju lite snabbt. Det är inte snyggt, men det skiter vi för den där ska kapas av. Och varvräknaren. Och den som inte tror på mig kan jag säga att jag hade 13,2 utan begränsning. Och jag hade 12,40 med begränsning. Stämmer ganska väl med mina beräkningar med tanke på att den där sågen är ju portad. Den är alltså inte original längre. Så den måste ju ha blås. Den måste ju få ha andningen. För det är ju en tvåtaktare. Den andas ju både inåt och utåt beroende på hur den jobbar. Men när den nu ska fylla förbränningskammaren så suger den in bränsle och den suger då in luft från avgasröre eller utblåset eller ljuddämparen, vad fan man nu väljer att kalla det. Och blandar in det tillsammans med den bränsle luftblandning som kommer ifrån förgasen. Och en portad optimerad såg kräver mer luft och mer bränsle än vad en original gör. Problemet är att det är E85 in där. Och en E85 motor eller en motor som är optimerad för E85 behöver också ha mera andning. Skulle jag kapa av den där nu och så skulle jag grundinställa den där och sen skulle jag finjustera den där och så sätta dit en klinga och liknande. Jag är inte så jäkla osäker. Jag är ganska säker på att jag skulle kunna finjustera upp den där i 14 000 varv per minut. Och det är mer drag i mellanregistret nu på den här sågen som jag har alldeles nyss visat. Men den är slöare på toppvarvet. För då stryps den. Han orkar inte trycka ut avgaserna. Hade det varit kortare pipa, då hade det gått mycket bättre. Men som det är nu så orkar han inte det. Men med E85 och utan, då går det galant. Och då går sågen riktigt, riktigt starkt också. Så att allting hänger ihop med hur det är bakom eller i motorn. Men i Kalles fall då, med ljuddämparen där. Där har vi ju en avvikande faktor och det är ju att han kör på 95 i sin röjsåg och jag kör på E85. När jag testade E85
första gången så tyckte jag att jag fick en ganska konstig reaktion på röjan. Men det kan vi ta en annan gång. Men i alla fall så, nu när jag testade min 252 med 95 och min optimerade ljuddämpare, så upplevde jag samma skit med att den flåsar på höga varv. Och ja, det finns faktiskt en effekt, det gör det, som är positiv, att den får bättre andning och bättre ork. Men saknar man det här mellanregistret om att kunna häla ut lite mer, då förstår jag känslan, för det fattas lite grann där. Men optimerar du sågen på E85 och får den verkligen att, jävlar vad hette, och funkar bra, va? Den här borde ni testa, den här är jävligt god. Då får ni en helt annan maskin. Och ni behöver inte göra så jäkla mycket egentligen. Det gör ganska mycket att gå in med en borr i ljudväggen. För att den där ljudväggen som Kalle och jag har pratat om tidigare, det är ju så att den där ljudväggen får avgaserna och studsa tillbaka där inne. Och då slår den sönder ljudet så att decibeltalet minskar. Avgaserna däremot ska ju gå igenom väggen, så det är fullt med perforerade hål i den där. Problemet är att hålen sitter bara på ett enda ställe i plåten, och det är upp till. Medan du då har avgasutsläppet ner till. Och det gör ju det att först ska alla de där heta ångorna in. Det ska studsa mot den där väggen. Och så ska du trycka ut gasen rakt ut genom kammaren in i den andra kammaren. Och ljudet ska fångas där inne i första kammaren och sjunka ner och slå sönder för att decibellen inte ska öka. Men gör du hål med en ganska lång borr både upp och ner, och så går du upp ifrån, jag har för mig att det är 6 mm hål, så går du upp till 10 mm och gör 5, 6, kanske 7 hål både upp och ner, så får du en enorm effekt. Och hela tanken med det här, ni hörde ju när Kalle nämnde det här med expansionskammare. En expansionskammare fungerar ju så att när avgaserna kommer ut varm och ska expandera för att effekten ska bli långvarig i motorns förbränning, så måste du ha ett litet utsläpp. Sen ska du ha en lång krök. Alltså en krök behöver inte bara vara en böjd kammare, utan det kan även vara en kammare som är rak. Och så går du ut i kammaren som expanderar långsamt. Och sen får du en stor expansionskammare på mitten där avgaserna kan expandera ut och bygga upp nytt motstånd emot de kommande avgaserna som kommer. Du får sen då, när de andra avgaserna kommer efter andra tändningen, så får du att det nästan blir som en andra förbränning där inne. Du får en effekthöjande motstånd som håller kvar innan allting ska passera ut i en liten mynning igen. Det som säger emot allt det där, det är ju att det är svårt att ha en röjsåg med en expansionskammare springandes i skogen
eller en motorsåg i V-högen när det går kvista med en som har en trimkrök på sig. Man kan bygga en liten kammare, det kan man göra. Men ska du få en ljuddämpare och bli som en expansionskammare, då ska du ha original intag, borra hål i väggarna så att du får kammaren på båda sidor så att de kan expandera ut. Och så ska du ha ett litet utblås. Så har du original 10, så bör du gå ner någon millimeter där. Eller lägga på ett längre rör, så det tar längre tid innan avgaserna kan smyga ut. Helt görbart, jajamän. Men i fälttesten jag har gjort så har jag sett att det funkar så där. Samma sak fick jag se nu när jag stod och lekte här med det här, för att motorns prestanda orkar inte hålla varvet kontinuerligt när motståndet blir. Så man måste pumpa mer för att tillföra mer bränsle för att få ut effekten. Jag kommer välja att köra med öppna piper, för att jag har sett att det ger den effekt jag vill ha. Och jag vill ha den effekten att jag ska kunna gå på halvgas och prestera stort sett samma jobb som jag gör på 2/3 gas eller fullgas. Vilket jag kan göra med E85, men jag kan inte göra det med 95, och jag kan inte göra med alkylat. För att där har vi den skiljande faktorn i att E85 har högre oktantal. Och alkylat tillsammans med 95 innehåller mindre oktanhalter men mer energi, och energi bygger värme. Det är liksom en vetenskaplig lag att all energi alstrar värme. Och bygger du för mycket värme så kommer du aldrig få en bra optimerad förbränning. Men det är hur jag ser på saken och hur jag har forskat fram saken med de dumheterna jag håller på med. Jag skulle tro att Kalle får något ganska bra resultat med sin, eller tror Kalle, jag vet att du kommer få ett bra resultat med din ljuddämpare när du nu har tid att hålla på med det. För att den bygger du efter dina förhållanden och efter dina erfarenheter och kunskaper som du besitter. Plus att du gör det för det bränslet som du håller på med. Däremot så tror jag att du får en bättre effekt på den dämparen jag skickar till dig om vi skulle kunna få tag i en ljuddämpare till en 252 RX. Som original bakstycket helt enkelt är helt på. Så att dämparen blir tät emot cylindermynningen. Ja. Det är skit som löser sig, så kör in och skit i vasken. Men det funkade alltså inte på min elefanthärk. Och det hade jag nästan räknat ut. Men så är det. Men det är inte hela världen med det. Det är liksom det som är i forskning. Nej. Jag vet, nej, inte forskning. I dumheternas vagga skulle jag vilja säga. Det är rätt mycket
Ja, nej, men det är rätt bra. Dumheternas vagga i vinterstan. Serverat med potatissallad och grönkål. Så det. Men nu ska jag gå och vara lite dryg på annat sätt. Och det kommer också film på. Men fortsätt ni följer helt enkelt. Det kommer ju något jävelskap med diesel något tag också. Där jag också ser att man inte kan ha hur man vill. Men det är det så. Ja, bra då. Hej på er.